Hej! Eh, jag tänkte vi skulle göra som så att vi fortsätter lite grann med vårt projekt och det jag vill göra nu är... Jag vill skapa mig ett crosshair. Så att jag ser var jag siktar någonstans. Jag ska ju försöka skjuta ner de här burkarna tänker jag. Och det vill jag göra med hjälp av en Ray. Så vi ska kika på hur en Ray fungerar. Men först och främst så vill jag ta och lösa det där med ett Crosshair. Så jag ska kunna skjuta på saker och ting. För att göra det där så behöver vi ju detektera att vi har tryckt på musknappen. Så vi tar väl och hoppar tillbaka till Unity. Och i Unity så tar vi och gör någonting som vi kan hantera den här musklickningen med. Jag gör mig en katalog som jag kallar för Misk. För jag kommer att ha lite saker där, det vet jag om. På min FPS-controller så vill jag ha, jag har redan massvis med saker. Och det jag vill ha är ett litet skript. Och det här lilla skriptet kallar vi för Player controller. Play controller är ett nytt skript så lite utanför skärmen så klickar jag Create and add på det där skriptet. Skriptet kommer ju att vilja ha en katalog. Eller jag vill i alla fall ha en katalog till det där skriptet så jag gör med en katalog och flyttar in skriptet i. Jag vill nu detektera helt enkelt att någon har tryckt på FIRE-knappen på musen, eller NOLL som den musknappen heter. Så det jag vill göra är att detektera att någon har tryckt på musknappen. Så vi tar väl och gör det där. Musknappen är ju helt sonika en input-pryl, så vi tar väl i update-funktionen och lyssnar efter just den där input-saken. Input heter det i alla fall. Och i input så ser vi vad som finns för saker här. Get Mouse Down låter ju faktiskt helt rimligt. Get Mouse Button Down, det är ju det vi vill lyssna efter. Så hur fungerar då get Mouse Get Mouse Button Down? Vi skulle kunna markera ordet, högerklicka och gå till definitionen. Men jag vet om att knappen heter 0 som är den vanliga FIRE-knappen så att säga. Så om vi trycker på den här knappen så kan vi väl börja med att eh, skriva ut ett litet debuggmeddelande åt oss själva. Och så sparar vi det där. Så i update-funktionen, om någon trycker på Mouse Button 0, det vill säga den här vanliga FIRE-knappen, så detekterar vi det och skriver ut en liten text. Tillbaka till Unity. Som ni ser förresten så bytte jag färg på den här. Så jag har lite turkosig färg där. Jag tycker det var lite trevligare. Sådär! Nu ska vi se om det här fungerar. Jag går runt om i min värld och trycker på knappen 3, 2, 1. Klick! Och det står mycket riktigt här nere Button pressed. Så, då har vi alltså detekterat att eh, någon har tryckt på knappen. Men jag vill ju kunna sikta och skjuta i mitt spel, så jag behöver göra mig något litet crosshair för det där. Vi hoppar in i GIMP. Gör oss en ny liten bild. 8x8 tänker jag mig, så vi har en ny bild. Vi kallar den för en transparent bild också. Ctrl, Shift, J för att zooma in i den här bilden. och Nu vill jag rita ett litet crosshair i den här. Jag tar väl min penna. Storlek 1. Hårdhet 100. Och så tar vi helt Sonica och ritar någonting som vi kan använda som ett crosshair. Något sånt där. Sen så brukar jag faktiskt vilja rita lite sådär på utsidan. Ett crosshair. Anledningen är att om vi tittar på en ljus bakgrund så kommer ju den svarta delen av crosshair att synas bra. Men om vi tittar på något mörkt, ja då försvinner ju vårt crosshair. Så att för att det inte ska hända så ritar jag lite vitt runt omkring också. Så att både om vi tittar på ljusa saker eller mörka saker så kommer crosshair att synas Fint fint. Jag tar och eh, exporterar det där. På skrivbordet har jag mitt projekt än så länge. I MISC-katalogen kan vi lägga crosshair.png och exportera den där. Fint, vi hoppar tillbaka till Unity. I vår MISC-katalog har vi nu fått något. Än så länge som bekant så är det här bara data som vi har fått in i Unity och det här behöver vi göra om till en sprite. Så vi tar väl och klickar på det där vi importerade. Väljer att typen är en sprite. Pivotpunkten sätter vi i centrum på den här. Vi kan titta med hjälp av sprite-editorn. Då ser vi den blåa prick som är i centrum utav det där. Centrum är den platsen där vi vill ha den, så det här låter jättebra. Så vi trycker på Apply-knappen. Vi behöver inte längre någon fysik på den där grejen. Den ska inte hantera fysik. Fysik och den här Crosshair, det är två helt olika saker, så det behöver vi inte. Så vi har ett Crosshair. Hur ska vi då få Crosshair att synas i mitten på bilden? Faktum är att det där är inte helt krångligt. Hur brukar vi göra när vi vill att saker och ting ska synas på skärmen? Om ni undrar så är det jag som har en liten eh, tankepaus för att ni ska hinna och säga UI, image! Och det är helt rätt. UI, image är det som vi vill göra. Så vi tar väl och... Här eh, var lite ändringar kvar sparade där. Create. UI och image. Vi döper om den här image till Crosshair. För det är ju det som den ska vara. Vi väljer vår sprite som image i det här. Som vi ser så ser vårt crosshair lite, lite, lite stort och otrevligt ut. Vi tar och ser att anledningen är att höjd och bredd på det här elementet är 100, vilket är lite mycket. Så vi trycker på knappen Set native size. Och eftersom vår pryl är just 8x8 så blir det här helt riktigt. 8x8 stor är den här prylen. Pivotpunkten sätts till 0,5-0,5 eller rättare sagt mitten av den här prylen. Så det här blir jättebra. Vi kan spara och testa det där. Och när vi går runt i världen ser vi att vi har ett crosshair i mitten av bilden. Hur vi än går så kommer vårt crosshair alltid att vara i mitten. Av den anledningen att vi har sagt att pivotpunkten för den här prylen ska vara i mitten och oavsett hur vi gör så kommer alltid vårt crosshair att vara i mitten. Nu har vi inget supermörkt men om vi tittar här nere så ser vi att det är de ljusare pixlarna i, mot, i mitt crosshair som syns tydligast. och Om vi tittar på något ljust eh, där till exempel så ser vi nästan bara den mörka delen av eh, vårt crosshair. Så nu har vi en, ett crosshair här. Jättebra! Om vi trycker på knappen så detekterar vi också att eh, någon har gjort det. Vi kan lite svagt i bakgrunden även höra ljudet när vi går här. Jättebra! Så vi skulle då vilja kunna skjuta med det här. Så hur gör vi då för att hantera det här med att skjuta saker och ting? Faktum är att för att skjuta i Unity så skapar vi en så kallad Ray. Och hur fungerar då en Ray? Jag har förberett ett mycket vackert exempel så vi kan titta på hur Ray fungerar här. Vi tänker oss att vi har någonting som ska kunna skjuta en stråle och vi har en sak som vi ska skjuta på här. I mitt fall så är det ju vår first person som skjuter och i mitt fall så är det helt sonika burken som vi ska skjuta på. Är det någon som känner igen vad det här är för vapen förresten? Ja, lite, lite poäng fick du för det där. Är det någon som känner igen vad det där är för en jeppe? Stora minuspoäng om du känner igen det. Det där är Gorn. <går> Googla det där om ni inte redan vet det. Så. För att skjuta en sak i Unity så använder vi någonting som heter en Ray. Vi gör en Raycast. Och en Raycast fungerar på det sättet att vi har en punkt där vi utgår ifrån här nere. Och vi skjuter. Och då har vi en punkt som vi träffar. Om vi skjuter rakt upp i luften så träffar vi ingenting och då kommer funktionen Raycast att returnera null eller noll eller ingenting. Något åt det där hållet. Om det är så att vi skjuter på någonting och faktiskt träffar någonting som har en eh, Collider på sig. Då kommer vi att returnera någonting som heter hitinfo. Hitinfo är en stor... Det är en informationsklump helt enkelt som innehåller massvis med information om den punkt som vi träffade. Så vi skjuter iväg en Ray. Och där Ray träffar på den kolliden som Ray träffar. Där får vi massa information om den punkten. Bland annat så får vi information om vad kolliden heter. Vi får information om var punkten var som vi träffade och en del annat. Så Raycast fungerar på det sättet att vi skjuter iväg en stråle och vi får tillbaka information om objektet vi träffade, bland annat lite koordinater till det där objektet. Och det där är mycket praktiskt. Det där kommer vi att använda oss av en hel del. Att skjuta iväg en Ray och sen se till att få tillbaka information om den punkten som vi träffade. Skulle det vara så att vi skjuter rakt upp i luften och inte träffar någonting som har en Collider så kommer Raycast att returnera null, det vill säga jag träffade inte någonting. Och det kan ju också vara bra information. Då missade vi kanske objektet som vi hade tänkt att träffa. Raycast fungerar på det sättet att första objektet som vi träffar med våran Ray kommer att returnera information om det vi träffade. Alternativet är om vi ska skjuta på gården och vi har den här situationen. Om vi skjuter på gården nu så kommer vi att träffa trädet först och främst. Efter vi har skjutit igenom trädet så träffar vi på en friggebord Och efter friggeborden så kommer vi att träffa på gårn. Då finns det en annan funktion som heter Raycast All. Raycast All skjuter på samma sätt iväg en Ray. Men till skillnad från Raycast så kommer Raycast All inte att stanna vid den första prylen, i det här fallet trädet. Raycast All kommer att låta strålen fortsätta ända tills dess att vi inte stöter på något, än, något annat än noll. Och när vi har stött på noll, då vet Raycast All att den är färdig. På vägen här så träffar vi på som bekant massvis med olika saker och det Raycast All gör är att istället för att returnera en stycken hitinfo som vi hade tidigare, där har vi en hitinfo som kommer tillbaka. Raycast All fungerar på det sättet att den kommer att skapa en ray innehållande flera stycken hitinfo. Så första platsen i Rayen kommer information om första punkten den träffade på. Andra platsen i Rayen kommer att innehålla information om andra saken den träffade på och Slutligen, i det här fallet på den tredje positionen, där har vi informationen om att vi träffade Gorn. Så på det där sättet så skiljer vi på Raycast som returnerar första prylen som vi träffade och Raycast All som returnerar en array med samtliga prylar som vi träffade på. Så där är skillnaden mellan Raycast och Raycast All. Jag tänkte vi tar och använder de här grejerna för nu studsar vi tillbaka till Unity. Det vi vill göra är en Ray. Vi vill kunna skjuta och få lite information om den punkten som vi helt sonika träffade på. Vi tar och och öppnar vårt skript som vi kallar för PlayerController. PlayerController Controller hade information om att vi tryckte ner knappen. Men nu vill vi göra fler saker än bara märka att vi tryckte ner knappen. Vi vill skjuta iväg en Ray. Hur fungerar då det här med Ray? Vi skulle kunna göra som så att vi markerar ordet Ray, högklickar och går till dokumentationen för just Ray. I Ray så får vi information om hur en Ray fungerar och så vidare och så vidare. Så på det här sättet så kan vi då läsa in oss på hur en Ray fungerar. Jag vet... om vi... Raycast. Som ni ser så finns det massvis med olika saker som vi kan få information om vad det gäller Raycast. För det är det vi ska göra. Raycast hit. Om vi skapar en Raycast så kan vi skjuta iväg en Ray så det är ju precis det där som vi vill göra. Fysisk.raecast, ray, cast, ray out hit och så vidare. Det här verkar ju faktiskt innehålla precis det vi behöver så vi tar och gör helt sonika det där. Vi vill skjuta iväg en ray. En ray har en plats där rayen utgår ifrån och den har en plats där vi träffar. För att få reda på var någonstans skottet utgår ifrån så brukar man göra som så att man tar att den utgår ifrån mitten på skärmen. Så hur får vi då reda på det? Vi frågar helt enkelt kameran, för kameran är ju den sak som finns i mitten. Min main-kamera är ju min vanliga huvudkamera så att säga. Så main är det, det som vi utgår ifrån att vi frågar. Eh, Maincamera.main.screenpoint-to-ray. Det där låter helt rimligt. Hur fungerar då ScreenPointToRay? Ja, som vi ser här så vill den ha en vektor 3 position första argumentet. Och sen om vi har lust så kan vi då skicka med något annat. Men i mitt fall så vill vi helt enkelt inte skicka med någonting annat. Vi vill bara ha positionen för var vi är just nu. Och den ska vara som en vektor 3. Så vi gör väl en new, vektor 3. Och vektor 3 vill ju veta var någonstans ska punkten utgå ifrån och jag vill ju ha den här punkten i mitten på skärmen. Så vi tar väl och fixar i ordning det där. X-koordinaten ska ju vara Kameran. Min huvudkamera. Kamera. Main. Och sen så vill jag ju fråga vad är mitten på den här punkten? Och när det handlar om att ta reda på vad är mitten av kameran så behöver jag ju reda på hur många pixlar bred och hur många pixlar hög är min kamera för tillfället. Hur stort ser min kamera helt sonika? Jag tar reda på hur hög den är och delar på två. Då kommer jag till mitten och sen så tar jag reda på hur bred den är och så delar jag det på två. På det sättet så kan jag ta reda på hur hög och hur bred som det här ska vara. Strålande. Det låter ju faktiskt riktigt, riktigt rimligt det här. Så jag tar och frågar kamlan hur bred är du? Camera.main.pixel. Och nu ska vi ha reda på X-koordinaten, så det är alltså bredden på det hela. Genom 2. Då har vi fått reda på hur det ska vara till i X-led på det där sättet. Nästa sak är hur den ska vara i Y-led på samma sätt frågar jag min kamera. Min huvudkamera. Pixel och nu borde det vara height. Inte scale pixel Jag vill ha pixel width här. Pixel width genom två och pixel height genom två. Och nu har jag då fått reda på x och y-koordinaterna för det här. Z-koordinaten, det vill säga den sista koordinaten, Ja. Om vi ska skjuta en stråle som ska utgå ifrån mitten på skärmen, vad borde då Z-koordinaten vara? Borde den spela roll vad Z-koordinaten är? Nej, det gör det inte. Huvudsaken är att vi skickar med ett tredje argument så att vektor 3 får sina tre älskade saker att hantera. Vad vi skickar in som tredje pryl spelar ingen som helst roll. Jag brukar helt enkelt skriva en nolla där. Sådär! På det sättet så har vi skapat oss en ray. Så nu har vi våran ray. när vi skapat vår stråle. Och... Eh, strålen ska returnera någonting. Och det den returnerar var en raycast hit. Jag kallar den där informationspunkten för hit, helt sonika. Jag skjuter iväg min stråle. Jag har skapat min stråle. Där. Jag har sagt att den utgår ifrån centrum på skärmen. Jag har skapat mig en Raycast-hit som då är information om punkten som vi träffar. Så än så länge så har vi bara skapat de här grejerna. Det vi vill göra nu är att helt enkelt skjuta iväg vår stråle. Nu ska ni inte dra upp några stora förhoppningar här för vi kommer inte ens kunna se att vi har skjutit iväg en stråle. Vi bara skapar strålen. Sedan kan vi göra att den syns också men än så länge så är det bara en stråle som vi har skapat. Så! Hur gör vi då för att skicka iväg våran stråle och kolla om den träffar någonting? If physics, Punkt. Och nu går vi tillbaka till det vi gjorde. Vi skickade iväg en Raycast. Den här Raycast skickar iväg våran Ray. Och den sparar undan informationen i Hit. På det där sättet så skriver vi hur vi skickar iväg en stråle. Och jag ska strax förklara den där märkliga raden här. Först och främst vill jag bara skriva det ut vad vi träffade. Och det vi träffade sparas undan i hit. Raycast Hit skickar iväg information om det vi träffade och det kallar vi för en hit. Och hit har massvis med information. Och det jag vill skriva ut nu är exempelvis colliderns namn. På det där sättet. Så! Här skapar vi oss en Ray. Rayen utgår ifrån en viss punkt screen point to Ray och vektorn 3 som vi använder för att berätta var den här screenpointen är tar reda på hur bred är skärmen. Dela det med 2 så kommer vi till mittpunkten vad det gäller bredden, det vill säga någonstans i mitten på skärmen åt det där hållet. Och sedan som andra argument så tar vi reda på hur hög är skärmen och så tar vi mittpunkten på det där. Och då har vi fått mitt i X och Y-led. Vad vi har som Z-led spelar ingen roll alls. Så där har vi då skapat utgångspunkten för vår Ray. Och senast så skjuter vi iväg vår Ray. Vi skjuter iväg Ray med hjälp av Raycast. Som skickar en Ray. Och sen så står det out hit. Det där med outhit kan ju tänka sig behöva en lite tydligare förklaring. Det där är ett sätt i C-sharp där vi kan låta en funktion returnera flera saker. Anledningen till att den kan returnera för flera saker är att vi skickar inte, vad ska vi säga, vi skickar inte själva variabeln där vi ska spara undan vårat svar. Istället skickar vi en referens till variabeln. Vi berättar var finns variabeln som vi vill spara undan informationen i. Eftersom vi skickar en referens eller berättar var någonstans den här variabeln finns. Så kan vi ju skicka in kanske fem variabler i en funktion. Och vi kan då låta funktionen returnera fem saker exempelvis. Anledningen är att vi inte skickar in variabeln utan vi skickar in en referens till variabeln. Vi säger Var finns variabeln istället. Vi kan berätta många olika saker var de här variablerna finns någonstans. Som vi känner till sen tidigare så kan en funktion bara returnera en sak om vi vill ha en funktion som returnerar tre saker så kan vi inte skriva return x, return i och return z i en funktion. Vi kan bara returnera en sak ifrån en funktion. För att komma runt den där lilla, ska vi kalla den begränsningen, så kan vi göra som så att vi tar helt enkelt och definierar variablerna som en out-variabel och på det sättet så kan vi då låta den här funktionen returnera flera saker. På det här sättet helt enkelt så skriver man hur man ska returnera flera saker. och Det använder vi här. Vi skapar vår Ray, skjuter iväg vår Ray och hämtar informationen om vad för punkt vi träffade. Och sen så skriver vi ut det där som ett meddelande. Spara. Hoppa in i Unity. Och kan väl börja med att rensa konsolen. Konsolen är tom och jag trycker här. Nu syns det inte riktigt. Men när jag trycker så står det träffade marken längst ner till vänster. Anledningen till att det står det där är att jag skapar en ray. Och rayen utgår ifrån centrum på skärmen och går rakt utåt. Och det som den då träffar sparar den information om. Om jag siktar på hyllan och trycker. Klick så står det träffade hylla. Vi skickar iväg en Ray ifrån centrum på skärmen. Och Det som då när Ray träffar på innehåller ut med saker. Så det jag väljer att skriva ut är helt sonika namnet på den prylen som jag träffade på. Om vi siktar in oss på burken och klickar. Så står det träffade burk. Träffade marken. Träffade hylla och träffade burk. Och på det sättet så kan vi helt sonika ta och skicka iväg en Ray och spara information om vad för någonting som vi träffade på helt enkelt. Vår Ray utgår ju från centrum på skärmen har vi sagt och går rakt fram och det vi gör är att vi sparar undan information om vad som den här Ray träffade på på sin väg. Det där låter ju jättebra. Fantastiskt, vi har gjort en bra början på vårt burkskjutarspel här.